όλα τα ιόξο. How we know it moves? Oh, shit. Oh, fail. Jag har Excel i alla fall. Jag har också Excel. Scandic Candy är ju ett ljusföretag som har varit igång sedan 2002. Ser ut som en tand, Johan. Ser ut som en professor. Man blir som en professor. Jag startade efter att ha varit 10 år på Fatsor, 10 år på Malaco. Så la först den ena ner i Malmö och sen den andra. Vad gör ni för godis? Vi gör stärkelsebaserad gelé som då är gelatinfri. Och vi gör vegetarisk godis. Vi är den enda som extruderar lakrits i Sverige idag. Nej, det är så, det är en massa hygienregler, så här måste man tvätta sig för att få lov att gå in. Hur går det till när ni gör godis? Vi blandar ihop en massa ju. Och sen så koks den och smaksätts. Vi har ju 2 tillverkningslinjer. En där vi gjuter godis i mjöl och en där vi extruderar. Vad det här extruderar? Man kokar, sen pressar man ut i stänger. Om man tittar på en lakritsbit här va, så ser du att den är rund. Du ser att den ser likadan ut på alla sidor. Ja, jag ser det. Och har vi då en gjuten bit va, så har han en platt sida. Mm. För den är ju nedtryckt i mjöl och så gjuter du så. Här i denna så blandar vi. Här är socker, sirap, vatten. Och sen så tillsätter vi vetemjöl här, så får du en liten slurry där. Sen pumpar vi runt den och så kokar vi den på andra sidan. Vi kokar den i detta röret och så kommer den ut här, sen extruderar vi fram den. Hur många grader är det ungefär i en sån maskin? Ja, 120. Här kör vi då ut på ett kylband och så blåser vi kall luft i dessa rören så här. Så kyler man ner den på detta sättet. Den ska känna precis över rören. Vårt godis innehåller socker. Och jag har fått frågan många gånger, kan du göra sockerfritt godis? Jag säger jag kan, men jag vill inte. Socker vet alla hur det fungerar på kroppen. Det är sockerfria sockeralkoholer och det som då inte är socker. Det är inte naturligt riktigt för kroppen och kroppen har problem att ta hand om det. Hur mycket godis gör ni per år? Vi ligger någonstans på runt 1000 ton. Shit. Det är ganska mycket. Prova en ny lakritsbit. En ny har du aldrig ätit för. Oh my god. Färskar kan ni aldrig få den. Varför är maskinen så himla lång? Det är för den ska stabilisera sig för kylt den innan vi hackar den. Hade vi försökt hacka den över 120 grader så hade det bara liksom lite gröt av den. Skaka den så den jämnar till sig. Bra, Berlin! Packar 240 burkar på 45 minuter ungefär. Nu har vi den stora linjen igång så vi går in där och tittar på den. Här inne så gjuter vi mjöl. Så när vi kör här en dag så flyttar vi 25 ton mjöl och så får vi ut 5 ton godis. Sen stämplar man ett nytt mönster i dem. Nu ska vi ha fiska istället. Så den är som en sylt nu va, som ligger där. Man har en gipsfigur man trycker ner för att få det mönstret man vill ha. Så det ligger här fullt med fiskar detta som sen ska in i värmeskåpet. Så står det där i 2-3 dygn. Ja, du ser här så tillsätter vi då kokosolja här också för att få en blank, lite snygg yta. Förr använder man palmolja men då har vi helt att gå. Kan ni få prova vad som sagt? Tack så mycket. Oh, jävlar, ja, visst, men godis ska vara gott, annars ska man inte äta det så här. Så, utan godis ska man äta någon bit för att belöna sig när man har gjort något bra. Det är ju min filosofi.